ta del på den kommande PSS Live och PSS Afterlive på twitch.tv/philipsupershow. Då säger jag välkomna tillbaka igen, ni som har hunnit att gå över till Twitch, om ni inte de som hoppar in under detta. Nu ska vi se om allting stämmer här, för jag ska se om jag har ställt in rätta app. Japp, det allting stämmer som det ska. All right, men då är det ingen snack om saken, så jag hoppar in och vi kommer att köra först solo den här gången. Och ni som har spelat, ni kanske förstår varför jag har den här framme. Och det är den här uppdragen som jag ska göra. Så, yes. Så det blir lite spännande. Det är bara, ja, alltså det var väldigt, riktigt bra röstningen som ni gjorde så. Och jag hade för mig, jag trodde faktiskt att att när Overwatch 2 släpps ut för några veckor sedan, att ni skulle kunna vara mest som röstar på Overwatch 2, för att den är som helt ny, likadant som när jag spelade Fall Guys. Men nu är det inte så. Nu var det ni som har röstat på Fortnite det här gången. Så ja, det blir som det blir. Ja, så nu ska vi se hur det här blir. Nu har jag inte kollat vad mer kan jag göra under tiden. Gain, travel distance at Chrome Blob. Och ja, det är en sån där vanliga uppdrag, alltså eliminate that, visit den in single match. Okej. Okay. Då kan jag göra det under tiden. Maria Magdalena. Det lät som det. Ja. För det är så det är. Det är Halloween. Se om jag kan komma närmare. Där har vi den där vapen, så jag kan alltså... Nej, det var inte den. Då såg jag fel. Och så gör vi så. Markerar vi där, så vet jag att det är dit jag ska springa sen. Så har vi dem där. Inget ingen sån här det mystiska, vad heter det, Chrome vapen. Det måste jag behöva om jag ska göra den där uppdraget. Det var inte där. Vad bra. Då behöver jag inte tänka på saken. Klossarna.
så. Yes. Nei. Skal vi se. Oi. Det der skulle inte jag ha gjort. Oi. Ah. Okej, det där var lite dumt. Och göra det. Ja, väldigt dumt. Jag skulle kunna ha gjort det. Jag skulle kunna ha tagit en annan väg. Jag var lite som stressad för att ta sig dit innan den där stormen skulle komma. Ja, sen var det faktiskt inte som en stor drama, men lite drama hade jag med i början av veckan. För det var så att OBS som jag använder när jag ska sända detta, det har fått en ny version. Så då, det var ju väldigt bra, för då finns det ju möjlighet till senare när jag har användning till det. Men den nya versionen hade inte tillgång till NDI. Alltså det är självaste programvaran som man använder för att använda det här Game Capture. Så Game Capture funkar inte på den här nya versionen. Så därför jag fick lite panik, eller inte så panik, men liten, för det var ingen stor grej, för jag visste att det här var ett öppet källsprogram. Så jag gjorde så här, jag gick in på hemsida och hämtade gamla versionen. Så nu kör jag på den här gamla versionen, och nu funkar den här NDI. Men vi får se. För jag har tanke att jag ska gå över till den nya versionen. Men eftersom att det inte har stöd till NDI, så då får det vänta tills när de har fått stöd till det. Så där är jag. Försöka ta dem. Nästa är hitåt. Oj, det var inget som markerade. Så nu. Där har vi det. Får väl. Oj. Var? Där har vi det. Där fick du. Och vad bra, du har lite såna där. För det behöver jag nu när jag ska. Nu när jag ska försöka ta ner och göra det här uppdraget. Så där ja. Jag har kunnat använda den.
Nei, vi har fortsatt det som inte har hänt något. Nej, jag vet inte. Det är som att jag leker med dem där. Jag trodde det hade varit en användning till att Ja, men någon bakom. Ja, men titta. Så ja. Fick jag ner dig. Och den tar jag. Så tar jag de här under tiden. Ska vi se. Nu är frågan. Ah, titta, den är nu utanför. Så jag får väl skynda på mig innan stormen kommer. Skynda. Yes. Bara... Nu är det bara 3,5 meter. Hinner jag dit innan stormen kommer? Ja, vi hinner. Vi hinner. Så nu när vi närmar oss dit så då... Oj! Så! Nu så, nu ska vi se. Där ja, nu! Ja, men då lämnar vi dem. Så där ja, då är den uppdragen avklarat. Titta, där har vi den som... Hinner jag att ta ner honom? Ah! Ja, nästan, nästan, nästan. Oj, stor.
storm. Nu ska vi se här. Hinner jag springa iväg? Yes. Ah! Se om jag kan hinna springa uppåt. Åh, shit. Shit. Okej. Så ja. Nu. Så, nu är jag utanför zonen. Så. Jag tror att det var den jag tog ner som försökte attackera mig. Men då var det klart det där. Alltså, vad mer är det? Det var att jag ska förvandla till den där som var dagligen, så... Men hittar jag den där? Oj! Kanske inte läget att göra så. Någonting som händer. Men jag helar. Så. Ja, nu kommer jag kanske ifrån, alltså det. Jag får väl... Där kanske jag ser någon som skjuter där. Ah, titta! Jag har så där mycket kvar, alltså, så då är det... Ja, det är lite omöjligt att försöka... det är lite omöjligt att försöka hitta de här andra spelare. Gör vi så här. Där nere är den. Har byggt en liten koja där. Då vet man att då har man för sig. Jag tror jag hörde någon. Oj! Oj! Redan slut. Oj, va? Oj! Där har vi det. Där har vi en...
vi... Nei, jeg tror vi ringer med, så vi stikker i vegg! Stikker i vegg. Kan vi gjøre... Nå skal vi se, hinner vi å gjøre skydd? Så! Der, ja. Det är någon där uppe som har lyckats hur jag på väg. Där har vi det. Så stack han iväg där. Där har vi det. Med nu. Ah, nästan. Så. Så är det någonting där bakåt som jag har för mig. Jag måste ta detta. Bra, nu. Nu springer jag iväg. Ah. Ah. Jep. Oj, nej. Kom. Fort, skynda. Åh, oh, shit, nu stängs. Nu kommer stormen. Jag kanske ska behöva hoppa på. Så. Men nu är frågan var man kan hitta den där. Och där har vi en, men jag ska försöka undvika för jag har ingen. Kanske, nej, jag vågar inte för då kanske jag kommer. Då kanske jag hamnar in i stormen alltså så. Okej, nu ska vi se. Jag har två nycklar. Se, jag tror jag ser där nere. Nej, det var bara... Det var bara den där vargen som... Pengar, den behöver jag. Hinner jag och... Yes! Kanske vi gör upp det här uppdraget. Och så spände. Okej. Okay. Du måste hitta ett ställe och spendera någonstans. All right. Fel håll, det var dit jag ska till och jag kanske ska hoppa på dig. Okej, ta mig dit. I så fall vet jag inte var någonstans jag ska spendera det, men någonstans... Okej. Thank you.
någon som gömmer sig här bakom med fråga? Nej. Yes! Jag var det enda i spelet och jag vann. All right, men det var inte... Ja, det var jättebra, men det var inte menat att det ska vara så. För jag har fortfarande en uppdrag att... och göra. All right. Så då var det, då gjorde vi det, men nu är det inte den här uppdragen som jag ska göra nu, så. Så får vi se hur det blir andra saker om vi hinner att göra. All right. Mm. Nej, men första gången i sändningen som jag klarade av. Då ska vi se om det finns något annat att göra till väntan av. Vi har dem där. Land and then finish, okej. Okay. Då ska vi se om vi klarar av det. Och nu har vi kronan på eftersom att jag vann. Ah, hör ni lite i bakgrunden att det är lite spooky scary skeleton var det. Som man hör i bakgrunden. Spooky scary skeleton shiver on the spine. Nu ska jag... Så tar vi lite godis. Där har vi det, men... Spring inte från mig! Jag vill bara hälsa! Okej. Här inne. Om det är... Nej, det var inte där. Ja.
då var det ingen där. Det var här inne det var som lät. Men jag måste kunna hitta... Där åker det. Det får det. Där har vi. Nej, då skippar jag det. Då... vad var det jag ska ta mig till? Jag vet inte, men jag kan springa till Reality Tree i så fall, så... Det är fest! Wow! Var? Där! Ja, nära, nära. Det är bara... Det är bara några skott, så sen har jag gjort det uppdraget. Jag ska till, men jag vet inte var jag ska ta mig någonstans. Titta! Där är en som springer. En som springer där. Hallå. Baka på det här. Nu är den uppdraget klar, men har jag gjort den andra uppdraget? Upp! Nära, alltså inte helt och hållet. Nu vet jag inte vad jag ska göra nu, alltså. Jag tror jag ska vandra runt. Yes! Då sticker jag från fästet. Då får vi väl vandra runt och se vad vi hittar. Om det är någonting kul som händer. Oj! Andra. Jag tog ner en. Jag kanske tog... jag tror faktiskt att jag tog den där köttet. Hide on the tall grass. Då ska vi se om vi hittar någon hög gräs som jag kan gömma. Nu
springer jag tillbaka. Nu vet jag inte var jag ska springa någonstans. Det var de här skyltet någonstans där man kan hitta de här som ska... Är det där en gräs? Ja, men det ser ut som att det är gräs. Kan jag... Nej, det är ingen gräs. Det är en buske, alltså. Så det gills inte. Det måste vara en gräs. Och gräset ligger ju här borta. Och jag... Det är så långt bort. Om jag inte hittar något ställe som också har en hög gräs. Och det är inte många som är här, alltså. Någonstans har någon spelare sprungit iväg. Se om jag hinner ta den där. Där har vi det. Ja, du är där alltså. Yes. och bronen knarrar. Det var inga, ja,
jeg håper jeg at den holder seg, altså. Så ikke det raser. Men nu frågar jag var de är någonstans. Är det här nere de är? Jag ser nu skottet. Ja, jag hör skottet. Nu tror jag att jag vet. De är där uppe. Där ja. Och nu borde jag ha en till. Var någonstans där. Oj. Gå ner nu. Och så kommer du efter. Så kommer du att attackera mig. Men nu ska vi se. 8:e plats. Det betyder att, ja, titta. Jag har gjort uppdraget. Jag har lyckats. Och göra det, men jag har inte gjort den där uppdraget med den där kromvapen. Så vi är fortfarande på solo, så jag har för mig att det kommer vara solo hela detta innan vi slutar. Den vibrerade när det kom till det där. När det kom till det där. Vad var det? Var det någon lavasak eller någonting som... Magma. Någon sköt en magma och så hamnade den där. Men då borde inte jag känna det. Det borde ha... då borde det aldrig ha känt. Nej. Men men nu ska vi se. Jag undrar om jag ska ta mig dit. Så att jag kan alltså förvandla mig till en till en sån där och göra den där dagliga uppdragen. Där ser jag ju man kan som stå och dansa. Finns det någon? Nej! Oj, alltså, okej. Ja. Jag borde ha kanske väntat och göra det innan det där kom och tog mig. Nej, som sagt, det var ju lite sådär. Lite tufft där på Castlevania var det. Som sagt... många som kanske har gått och lagt sig, så... Yes! Och vi har inte lyckats göra det uppdraget, men det... tror jag att det kommer vi att göra. Jag kanske inte ska... jag kanske inte ska hoppa på den platsen, utan jag ska hoppa på den där andra platsen som... Jag tror jag ska hoppa till Herald's Sanctum.
eller på Chrome Crossroad. Där kan det finnas möjlighet att det finns en sån där Chrome-vapen. Yes. Nästan som att man man diggar med musiken. En sån där och hitta en kromvapen någonstans i. Oj. Någonstans är det. Där är jag, men jag har ingen. Två stycken raka. Men ingen. Ingenting har ju förändrat sig med det. Där har vi det. Så, nu ska vi se. Nu ska vi hitta den. Ah, jag tror jag hör. Någonstans där bakom. Eller var det någonstans? Och kan det vara? Där har vi det. Där är du. Kom nu. Ta dig. Var är du? Har du gömt dig? Ja! Ja, jag vet. Du har ingen vapen, men... Sorry, men jag måste ta det här. Såja. Alright. Tune on the TV Turner. Ska vi se här. Jag ska bara evolva det. Och var kan jag hitta den någonstans? Ja, för jag tror jag fattar vad det kan innebära. Det är då jag ska höra vad nästa uppdrag är. Kan jag tänka mig? Jag har varit med om det. Det är frågan faktiskt som... Ja. Där har vi... Där har vi dem. Hmm.
Okej. Då ska jag ta det. Ska vi se vad den säger, vad jag ska göra här näst. Nu efter detta. Om det är någonting jag ska göra här näst. The same forces that will destroy the others will raise you up. Okay. Will you continue? Så jag måste faktiskt... Do not question who we are or why we have chosen you. Så jag måste hitta en sån bil. Om inte jag hittar den här Chrome-vätskan någonstans. Jag tror... jag har för mig att det måste vara där uppe. För då kan jag åka med den och så får jag... Vi ska se... Där är du. Nu ska vi se. Bjuder du någonting? Nej. Du har ingen krom... du har ingen kromväska. Fram med stålarna. Hitta den där krom. Någonstans. Hitta jag krom. Det är inte här. Men jag har hittat en bil. Så jag kanske ska göra så. Att jag tar med den där. Har vi en ställe. Men frågan är... Där har vi TV, men... det var, ja just det var där jag var förut, men... jag gör så här... Jag tar mig dit om jag hinner. Och stänga av, för jag tror nog att det är copyright-musik på det. Jag vet inte hur det funkar på Twitch. Här har jag för mig att det kan finnas... Nej, det finns inte här. Om inte det ska gömma sig. Nej! Här kommer du att attackera mig bara för just... Okej. Ja, men jag ska inte störa dig. Jag är bara ute efter... jag är ute efter den här kromvätska, om du har det. Där. Nej, det där var inget. Oj, den ska vi inte störa. Den har jag redan gjort. Tänk att jag inte hittar en sån. Jag kanske ska göra det utanför.
ingen krom här. Oj. Alltså jag lämnade bort bilen, så det är dumt. Jag skulle inte ha lämnat bort den. Och jag som var ju ute efter den där vätska. Så jag kan alltså förvandla bilen till en sån. Och sen köra med den. Och han har inget sånt. Nej. Där, nu. Ha, nu hittar jag den. Tror jag, ja. Där har vi den. Där har vi... Oj, shit! Där har vi den. Skjut inte mig, jag vill bara göra uppdraget. Lämna mig i fred. Och jag som ville göra uppdraget. Och så kom du och förstörde allt också. Oj, herregud. Herregud. Jäkel alltså. Han skulle inte ha gjort det, för jag hade ju... Och jag hade den där vätska. Jag hade den där vätska när jag skulle... När jag ändå skulle som... Hitta en bil och sen börja köra. Ja, vad ska vi göra nu? Ska vi vandra runt och leta efter den där vätska igen? Som jag har i flera minuter försökt att leta. Okej. Hoppas det blir gjort nu, så att jag har... För jag vet inte hur många uppdrag han har, alltså. För det är inte som att de har sådana där radiouppdrag nu längre. Det är bara lite i början och sen mitt alltså är den borta. Nu är det bara de här uppdrag som det handlar om. Ta härifrån, ser vi om jag hittar. Om jag hittar denna vätska, alltså det gör mig galen om jag inte hittar det. Hmm.
Ah, men titta. Titta, nu hittar jag. Nu hittar jag de här vätska. Nu ska jag bara hitta en bil. Och jag tror jag vet var, var det är någonstans. Där har vi det. Så nu är det bara... Så. Nu åker vi. Det är bara 5000 som jag måste sånt. Som köra. Jag vet inte vad jag ska till. Eller det är som att det tar stopp där. Händer det någonting där? Är det någonting som händer om jag åker för snabbt? Det blir så här alltså, det är bara att ut och köra. Det är bara ut och köra för att klara av det uppdraget. Vi är upp till 2000 nu. Kom igen nu, 2000. Så nu är vi uppe till 2000. Jag har slut på bensin, det är lugnt, jag hittar en bensinmack. Så jag kan bara gå och tanka. Mina damer och herrar, vi sitter och spelar Fortnite. Där vi, allt vi gör är bara köra bil. Och tanka. Och köra. Och tanka igen. Nu har vi gjort bara upp till 3000, snart 3000, 3500, vi är snart där. Nu har vi nått. Så nu är det...
Okej, nu har vi bara 1000. Bara 500 kvar. Bra. Nu börjar det hända någonting. Nu har jag nått till 5000. Där ja. Då ska vi se. Då ska jag... Vad är det jag ska göra nu? Ja. Då ska jag ta mig ditåt. Okej. Det klickar, hör jag. Eller? Nej. Jag tror att jag ska ta mig hitåt istället. Ja. Jag gör så att när jag kommer dit kan jag tänka mig att jag ska... Funkar det? Det var bara tillfälligt. Var är den nu då? Var är... Är det där uppe? Ja, men där. Där uppe var det. Kommer det en till uppdrag jag har för mig? Your lack of fear is encouraging. Are you willing to give yourself to the unknown? Då vill de att jag ska... De vill att jag ska göra så här alltså. Efter jag har tagit... Tagit och... Nej, jag tror inte jag ska öppna den. Jag tror den ska vara som det är. Inte den, men kan jag gå... Nej. Här inne är det jag ska. Och då ska jag göra på de andra resten. Så jag tror inte att det kommer att bli den här sändningen. Jag tror nog att jag kommer göra det här själv under tiden. Jag ser var någonstans den kom, var skotten kom ifrån. Nu är det så, nu kan jag inte springa av någon anledning, alltså.
om jag hittar den där vätskan så då kan jag som... Där har vi en. Okej, är det det här som det handlar om att jag ska... Nej, det här är ingen gräs. Det här är en... Vad det är för något, en växt. Så det menar att jag måste ha... Jag måste vara på en gräs för att... Men frågan är, har jag gjort dagliga... Nej, jag har inte gjort de här dagliga uppdrag. Så det betyder att jag måste... Jag måste hitta ett gräs om jag hinner, om jag hinner hitta det. Jag ser ingen gräs någonstans här. Ah, men titta! Jag hittade, så nu ska vi se. Och på 10 sekunder. Kommer du att attackera den ska göra den här. Så är jag nu. Gör mig sig där bakom, det vet jag. Kom ut, kom ut. Om du vågar, nej. Där. Nu ska vi se så att ingen... Bra. Då hann jag precis göra det. Ta det sista spenderingen för att sen göra allt annat. Där. Så. Där ser jag någon sån här kiosk. Vi får se, är det där? Där har vi det.
kan bara ta och köpa vad som helst så att vi gör. Sådär ja. Då är den uppdragen avklarat. Så nu gör jag den här sista grejen för att få bort resten av spelare om jag hittar dem. Sådär ja. Ska vi se, nästan hoppade ner gjorde jag. Jag måste kunna ha de här. Ja, där springer du. Nu ska vi se, jag tänker dig, nu. Nu är det bara en kvar. Se om vi, om jag kommer att vinna i den här ronden igen. Oj, var, ja! Ah. Nej, andra plats. det blev som det blir. För där sätter jag stopp på PSF's Afterlife som ni alla har röstat. Och det här kommer ni också att rösta igen när jag gör min nästa sändning med resten av nya spel som dyker upp. Så gör det på YouTube, att följa mig där, prenumerera. Och så kanske kommer upp ett inlägg där du kan alltså rösta på vilket spel som ni ska köra, om det finns en musik här som jag kan ha på. Det är ingen musik på. Jag tror att det är för att det råkar vara en copyright musik alltså. Så jag slänger in en sån där istället. Okej. Okay. Så får det bli som det blir. Ja. Men det är slut för det. Tack för att ni har tittat på eftersändningen. Och så fortsätt titta här och även på min YouTube-kanal för flera saker. Och på Patreon där du kan se huvudvideo. Tack för att ni har tittat och så ses vi senare. Hej!